Din del av truppen, det är målvakter, så har det blivit en skillnad. Ja, man kan ju säga egentligen att det är två skillnader på så sätt att vi har, dels är ju Sofia kvar då givetvis, men sen är ju det att Maria Sederholm har gått över till Kenti men tränar med oss. Och i det läget så har vi känt att vi behövde ha en backup till Sofia, och därigenom så har vi värvat Maria Edman som kommer att finnas med på borta eller på borta hemmamatcher och vara med lite då och träna med oss. Så på det sättet är det en stor skillnad utifrån min roll. Vem är då den Maria Edman som kanske man inte vet gemene man så? Maria Edman är en 25-årig tjej som just nu hade tänkt att ta ett break från fotbollen. Men spelade förra året i Allsvenskan i Statena. Har varit i Kristianstad, har varit i Göteborg. Och är en bra allsvensk målvakt som vi känner att hon kommer att ställa upp på de premisserna som vi ställer på henne så att säga. Och vi vet om också att det är en skötsam tjej som sköter om sin träning i Helsingborg där hon befinner sig och tränar med Statena. Så att den här lösningen känns väldigt bra på det sättet att vi får en tjej som är professionell och vet vad som gäller. Och det är som sagt en väldigt bra allsvensk målvakt. Annars hade vi inte tagit hit henne. Just det att vara en backup målvakt eller man ska säga i fotboll kontra vad det är i kanske handboll och ishockey måste ju vara vansinnigt svårt i fotboll, för att man är verkligen backup och man får väldigt få matcher. Ja, det är ju riktigt, och därför är det ju så himla viktigt att hitta rätt där. Att dels att du har en som konkurrerar om platsen givetvis, som ligger på en bra nivå på träningarna. Och samtidigt kunna stötta den första målvakten som finns. Både under träning och under match så att säga. Och de är inte så lätta att få tag i. Och någonstans så måste du ju ha en balans där du har en första målvakt som också känner att det är första valet. Så att man känner sig trygg där. Så att det är ju en jättesvår balansgång. Och vi har ju haft en väldig tur med Maria Sederholm här som har varit helt fantastisk i den rollen under de här åren. Först med Hedvig och sen nu med Sofia då, där hon har hela tiden tagit en utmaning att i träningar och i match lära sig utav de två. Och där har ju hon varit ett jätteföredöme utifrån den aspekten, absolut. Och vi tror att Maria Edman här är precis samma personlighet så att säga, och därför har vi varit hamnat på henne. När man såg de matcher förra året när de fick stå, de matcherna de fick stå i LFC, dels kval Champions League och så var det någon cupmatch tror jag, så gjorde hon det fantastiskt bra. Och nu har hon kanske hittat trygghet att spela i Kenti och verkligen var en första målvakt där, vilket hon kanske var förra året, men har en trygghet, då kanske hon kan nå en ännu mer utveckling som man kan ha nytta av i framtiden. Jo, men så är det ju absolut. Alltså, du kan ju träna det till en viss nivå, sen måste du få kontinuerligt med matcher. Och nu kan hon verkligen koncentrera sig på ett lag. Att spela där och behöver inte åka med på bortamatcherna med LFC på lördagen och så spela match på söndag med Kenti. Jag menar, det tar ju ganska mycket kraft och energi, och jag menar, Maria studerar ju också vid sidan om fotbollen också, så jag tycker det är ett jätteklokt beslut av henne att göra så här. Och vi är ju jättetacksamma över att hon dels stannar kvar här och tränar med Sofia och spelar med Kenti, eftersom hon hade anbud att gå härifrån så att säga förra året. Så att det är ju en jättebra lösning på det sättet, och förhoppningsvis att på sikt att som man tittar framåt om ett år eller två år, att hon känner att de vill spela kvar i LFC, så är det en fantastiskt bra utveckling för henne. Ja, hon är en riktigt bra och lovande målvakt. Ja, så är det. Absolut. Och nu tar vi oss an den första, ska man kalla det för titelmatch? Titelmatch, Supercupen på söndag mot Umeå. Det ska bli kul att få spela en tävlingsmatch igen efter några träningsmatcher. Vi var ju iväg och vann den här LDB Cup där det gällde lite mer. Det känns som att vi har hittat just när det gäller tävlingsmatcher en ganska skön känsla i laget från förra året. Även om vi har en del nya spelare som kommer in, så finns det nu mera en vinnarkultur i LFC som jag tror är jätteviktig att ha med sig in när det blir tävlingsmatcher. Att vi blandar resultaten lite grann i träningsmatcherna, det är jag inte så orolig för. Utan det tar ett par år att bygga upp en vinnarmentalitet i en klubb och i ett lag. Och jag känner att där är vi nu idag. Och vi har i Sofia till exempel en riktig vinnarskalle som har infört väldigt mycket i laget.
Och jag tror att de andra har smittats av det, samtidigt som att de som har varit med några år också känner en vittring att vilja vinna mer. Mm. Ja, det är väl inget att hymla om. Naturligtvis siktar LFC på att försvara alla titlar. Ja, så är det ju. Alltså, annars så skulle vi inte träna så mycket som vi gör. Alltså, det handlar ju om att dels utveckla individen men också utveckla laget och samtidigt vinna titlar. Alltså, det är ju där någonstans man drivs av det här, både som spelare och ledare. Och, det handlar ju om en del pengar också på söndag, vad jag förstår. Och jag menar, kan vi bidra med till att spela in lite pengar till föreningen, så är ju inte det heller fel. Så att, nej, jag känner att det är kul att det kommer en sån här match just nu. Och vi behöver det strax innan seriestart också, så jag tycker den ligger rätt bra faktiskt i tiden också. Och antagligen kommer vi möta ett vansinnigt revanschsuget Umeå som vi luggade på allt förra året. Ja, det, så är det ju. Alltså, de kommer säkerligen att vara revanschsugna, och de gick ju vidare här i Champions League också här i veckan och kommer med ett bra självförtroende efter den matchen givetvis. Alltså, man vänder, jag tror det var sista 7 minuterna, 2-0 underläge till 2-2, så att det ser man ju att det finns ju en moral i det här laget också, som de har tappat många bra fotbollsspelare, men de kanske inför någonting annat till laget istället som blir jobbiga att möta. Och vi är liksom mästare nu och vi är jagade, och alla lag vill ju slå oss. Så är det ju, va? Det vet man ju själv om. När vi har jagat tidigare, så vet man att det kan vara ganska jobbigt att möta sådana lag. Så på söndag spelar vi hemmamatch på bortaplan i Norrköping? Ja, det är inte som nere i Åtvidaberg där man har gått ur Mannerhus och skottat på snön på Folkungavallen, utan vi får ju traska oss iväg till Idrottsparken. Det är en fin arena och en jättefin plan, och jag tror att vi spelade några matcher där förra året och hade lite träningar, så jag tror vi känner oss ganska hemma där ändå faktiskt. Får önska så många Linköpingsbor välkomna dit och se vansinnigt bra fotbollsmatch tidigt utan snö. Ja, det ska ju bli spännande. Nu skulle temperaturen skifta igen här, så vi får väl se på söndag. Men absolut, välkomna till Idrottsparken, och 12.30 börjar matchen. Så att, ska ni se bra fotboll så får ni åka dit. Då åker vi dit och knäpper dem på näsan igen. Absolut, det gäller att liksom visa vad skåpet ska stå redan nu innan serien startar.